Kevin och min taktik med brudar är väl typ att vara lite förnedrande mot dem. Sen under kvällen, sen när de kommer hem, så vad ska man göra? Då sätter man på dem. Jag förstod det. Lilla skitunge. Och deras taktik där, att de skulle, hur de skulle ragga tjejer, det tyckte jag inte om. För sådana är de absolut inte hemma. Mina mål här är väl att supa, knulla, ja, och bara ösa. Men det där har jag ju hört förr, så det är helt vanligt. Det spelar inte ett dugg roll vem som drar hem bruden ikväll, liksom. Vi delar brodligt jämt. Alla kommer väl ligga ikväll om hon orkar. Hade någon satt så åt min dotter så hade jag... Sätta på. De har sånt här snack, grabbarna. Mm. Och de är ju så där fruktansvärt tokiga. Ja, så. Det händer ju massa tok. Och fjantiga ibland, ja. När man liksom... Hallå, väx upp! Nu är det partybåt alltså. Aja! Aja! Aja, fuck you! Can you lay down on your back there, so... Lay down on your back. Jag fattar ingenting. Vi stod upp och dansade med Nicke. Sen kom en kille och frågade efter någon som från Sverige som skulle ha. This competition is called Sexy Tequila. Jag fattar ingenting, jag okej. Okay. Det är bra, det är bra, det är bra. And okay, sexy dance. Oj, oj. Vad fan gör? All right, ladies, stop exactly where you are. Jag tyckte jättesynd om Kevin på båten. Såg ju Kevin var jättebesvärad ett tag. Jag tyckte det var skitjobbigt att se era pojkar. Jag tyckte det faktiskt. Det är en partybåt. Det visste jag att de skulle åka på. Ronja och hennes gäng var ju också ganska fulla. Så saker som har säkert hänt där också. Mycket fylla. Så det var ingen skillnad tycker jag. Men det är ju sög att jag varit rånad. Han har blivit rånad. Men det är ju sånt som händer liksom. Det var kniven mot halsen. Det var ganska äckligt. Det var ju klart. Jag visste att du skulle råna mig. Och sen ramla. Det var då det här hände. Vad äckligt att han haft en kniv i halsen. Usch. Men då funderar man ju också, vad var de andra grabbarna då? Ja. Var de? Ja. Precis, var de någonstans? Ja. Ja, jag tycker det är dåligt att de inte håller ihop. När de vet att de är så jävla fulla, då måste man ändå hålla ihop. Jag är jättefull. Jag hostar. Jag tror jag behöver mer dricka. Supa, slåss, knulla, horor, dricka bärs. Aja nappa. Supa, slåss, knulla, horor, dricka bärs. Aja nappa. Ja, vad ska man säga? Jag är tvungen att gå ut.